3305, vi ska leta efter primitiv funktion också. Okej, så har vi a där. F av x är lika med 3x. Så har vi stort f av x där är lika med 3x. Just nu har vi 1 där, så har vi x upphöjt till 2, dividerat med. Okej, så att när vi deriverar den så har vi 3x upphöjt till 1 igen. Så vi tar b. X minus 5. Som sagt, jag föredrar att ni skriver på det här sättet. Jag går tillbaka till samma penna. F av x är lika med 3x upphöjt till 2 dividerat med 2 plus c. Nu har vi b. B är, x minus 5. F av x är lika med x minus 5. Så, primitiv funktion. Har vi 1 just nu där? Har vi x upphöjt till 0 just nu? Så har vi x upphöjt till 2 dividerat med 2. Och där är subtraherat med 5. X upphöjt till 1, eller bara x. Den som jag föredrar. F av x är lika med primitiv funktion, blir det x upphöjt till 2, dividerat med 2, subtraherat med 5x, adderat med c. Det är bra att ni blir, ni blir vana med den, så att när ni har villkor så det är enklare för er. C. F av x är lika med x upphöjt till 2, så har vi f av x är lika med x upphöjt till 2. Så stort f av x är lika med x upphöjt till 3 dividerat med 3. Som jag sa, jag föredrar att ni skriver f av x är lika med x upphöjt till 3 dividerat med 3 och därmed c. Till d. Vad säger den? X upphöjt till 3. Då har vi f av x är lika med x upphöjt till 3. Så har vi primitiv funktion är lika med x upphöjt till 4 dividerat med 4. Jag säger att det är med c.